Vi är vi. Jag tror att de rullar nu. Vad ska vi prata om då? Idag tycker jag vi ska prata om gasen igen. Gasen flyger, eller när gasen tystnar. Och hur man ska placera väldigt mycket pengar om man också skulle ha det. Jag vill prata om en ny film och så vill jag prata om det enda som egentligen betyder någonting. Nämligen Göran Persson. Henrik Bittelman sitter bredvid mig, mitt emot mig på plats i Stockholm. Gabriel Mellqvist heter jag. Vad heter podden? Podden heter Börssurr och detta är väl avsnitt 83. 83 ja. Och 3000 punkter gick OMXS30 över för första gången på onsdagen. Föll tillbaka och så på torsdagen när vi spelar in den här så är det upp igen för börsen är glad. Ja, fantastiskt. Är det inte underbart? Det är gasen. Det är gåsen, allting rinner av den. Ja. Sen förra veckan så har börsoron runnit av efter Federal Reserves revolutionära video, eller vad man ska säga. Jerome Powell slår tillbaka mot Donald Trump i en uppseendeväckande film. Sell America skriver vi i pressen. Marknaden gör ingenting annat än det den brukar göra, gå upp. Gasen. Allting rinner av gasen. Vi har en underbar illustration på en gas. Jag skriver nämligen om gasen i Finansmagasinet som kommer under torsdagen och fredagen. Det är vår illustratör Gabriella Agner. Är det så att du säger saker i podden, sen skriver du en krönika och sen berättar du om krönikan i nästa podd? Men det får ju hänga ihop liksom. Men jag tycker hon har fångat det så bra i den här illustrationen. Liksom hur allting rinner av gasen, det är liksom singing in the rain. Och det har ju varit rätt mycket elände ändå, får man ju säga. Jag menar, Venezuela i sig kommer väl inte att påverka vinstutsikter. Så det kan man väl kanske glömma ut från ett börsperspektiv. Jag pratade med en smartis som faktiskt sa en intressant grej. Venezuela, det är ju till för att det ska få ner oljepriserna. Men när Kina inte kan få olja därifrån eller andra som fick olja från Venezuela förut måste köpa den på annat håll i marknaden, så driver det faktiskt upp priserna. Men fortsätt. Ja. Nej, men och ska vi ändå vara inne på oljan så läste jag idag att i och med elektrifieringen av den kinesiska bilflottan där hälften av alla bilar just nu som säljs är elektriska. Mindre bensinbehov. Ja. Rejäl minskning av efterfrågan på olja. Men jag har ju alltid haft fel om mina oljespaningar, men för en gång skulle ha ju oljepriset gått upp de senaste dagarna. Den är ner när vi spelar in det här, men den har liksom klättrat efter Iran-oro företrädesvis. Väldigt ovanligt att den typen av geopolitik ger avtryck på marknaden. Ja. Undantaget som bekräftar regeln kanske. Det. Men jag tänker att vi har fått en del annat elände som borde påverka börsen ändå. Som vadå? Ja, men jag tänker på framförallt naturligtvis bråket mellan Donald Trump och den amerikanska centralbankschefen. Men om Donald Trump kontrollerar centralbankschefen så att han sänker räntorna, det borde ju vara bra för börsen. Men på kort sikt ja, men till slut så kommer ju ändå förtroendet för centralbanken att urholkas och då borde långa räntor komma upp. Ja, men gasen är kortsiktig tror jag. Till sin natur. Jag tror också det. Ja. Och gasen lever ju fram till Morten Gas den 10 november. Yes, då ska börsen krascha. Då ska börsen krascha, ja. Men det är förvånansvärt många som säger exakt samma sak. Att man är superoptimistisk här och nu, men sen längre fram så blir det sämre tider. Idag när vi spelar in detta, då är det torsdag. Så är det på efn.se en intervju med en grafguru på DNB Carnegie. Johnny Torssell förstås. Ja, som är väldigt tydlig med att det är sånt enormt momentum här och nu. Men sen kommer den stora sättningen. Men enligt honom så kommer den långt innan Morten Gas. Långt innan Morten Gås. Men vad tror du själv? Men du träffar ju så himla många människor. Du intervjuar så många människor. Jag är fascinerad av att alla är så bullish just nu. Jag har träffat 3 prominenta makroekonomer i veckan och alla är liksom fasansfullt optimistiska. Vi ska lyssna på en av dem snart tänkte jag. Men du ville spela upp ett klipp ur Börslunch apropå optimism. Ja, men det är definitivt apropå optimism. Fredrik Varg, SEB, som du intervjuade. Ni hade som gäst i Börslunch häromdagen. Som jag uttrycker betydande optimism. Så här låter det. Var placerar du pengarna i så fall nu framåt? Ja, generellt sett så är ju Sverige är vi oerhört positiva till och large cap-bolagen i Sverige. Vi har en prognos att det ska stiga med ungefär 10-15% här.
Sen har vi då alla de här historiska mekanismerna om du får en extra knuff uppåt. Så det kan du nämnde 20%. Jag vågar inte ta de orden i min mun för det är inte bankens officiella syn ska jag säga. Man ser det till och med i gesterna där. Upp. Ja, men det är riktningen för svenska börsen som många tror på. Kan väl återkomma till USA, men allt är ju inte solsken. Embracer har gått riktigt dåligt, ner 15% i år. Flera svenska gamingbolag har haft en tuff start. Stillfront, MTG ner 6, Stillfront är ner 18, Paradox 6, Coffee Stain ner 8. Kanske är liksom det faktum att dollarn har försvagats så mycket en viktig faktor här. De här gamingbolagen tar betalt i dollar. Även i Europa så tror jag man prissätter i dollar på plattformar. Okay. Och så är konkurrensen stenhård efter spelboomen från pandemin. Plus att det är en flykt från USA som är ganska intressant. Lite kopplat kanske till bråket mellan Trump och centralbanken. Men jag tänker idag så läste vi i Financial Times om att PIMCO, som väl fortfarande är världens största obligationsfond, håller på att omallokera bort från USA. Inte så att de säljer allt, men de drar ned sin exponering i USA. Och jag har träffat några strateger som har varit inne på den minska lite i USA-teorin. Det är intressant för på måndagen så smälte vi Fed-chefens video som jag pratade om nyss och så skrev alla sälj USA, sen hände ingenting. Nej. Men kanske händer det saker långsamt, att stora allokerare flyttar, att flöden ändras. Och precis som Brexit så hade man svårt att prissätta det direkt. Ja. Det tar ett tag och så småningom så kanske det prisas in. Ja, eller lite som... Det var väl Katrin, vår kollega Katrin Kelos, som skrev en krönika om det, att det är lite som den här liksom när Liz Truss började med att avskeda någon på Finansdepartementet som hade jobbat där i 30 år. Ja. Och sen någon dag senare så kom den här Liz Truss moment. När Kwasi Kwarteng presenterade en budget och marknaden sparkade bakut. Men andra... Jag älskar att säga det namnet, eller hur? Ja. Det är så underbart namn. Jag har faktiskt suttit mitt emot Kwasi Kwarteng på en lunch en gång. Det har jag säkert sagt. Det berättar jag för många jag träffar. Vilken tur att jag har glömt det. Vi sa inte så mycket till varandra, men det var roligt att få sitta nära sådan storhet. Ja. USA, å andra sidan då, USA verkar ju vända. Amerikansk lastbilsförsäljning har varit en oroshärd som visar tecken på vändning uppåt. Det finns en lång, Torsten Slök har skickat ut en lång lista att liksom handelskrigets osäkerhet bleknar bort, AI fortsätter jättestarkt, TSMC rapporterade visserligen taiwanesiskt, men man bygger mycket i USA, 75% av intäkterna i USA, man ska fortsätta capexa, alltså investera. Dollarn blir svagare, oljepriserna är begränsade, det är VM i fotboll, det är en Big Beautiful Bill som tar bort skatter och så vidare och så vidare. Ja. Och det kommer bli sådana stimulanser. Det är uppenbart att Donald Trump vill verkligen boosta den amerikanska ekonomin inför mellanårsvalet i november. Jag tänkte vi ska lyssna på ett brandtal för USAs ekonomi apropå just det här. For me there is two potential things. First, Fed fund rate cut. It's going to be very positive for the US economy. It's going to be very positive for US households with the lowest revenues because they are exposed to variable rate. And it's also very positive for small and medium-sized companies that are also exposed to variable rate. And we should keep in mind that we are entering an electoral year. You can tell. And we could already see that we are entering this year with a big announcement regarding some potential cap on credit card interest rate. And so we also want to buy institutional investor to buy single home. So we have now a lot of announcement on US residential market. Because this is really a big issue for American. US residential market is today completely frozen. Valentina Ainous, räntestrateg på Amundi, tror är lång som en stång på liksom aktier och guld. Gillar båda. Tror att USA verkligen ska växa på grund av allt valfläsk. Ja. Och Trump har ju gjort mycket obligationsköp för att få ner kostnader för bolån, det här konstiga kreditkortsbegränsningen, 10% på kreditkortsräntor och så vidare och så vidare. Till och med Beige Book, Feds konjunkturindikator från regionerna ser
ut och har liksom slutat vara så glåmig som den har varit tidigare. Ja, den är mindre beige för att vara riktigt skoja till det ordentligt. Men det är väldigt viktigt, för jag menar, det är ju en väldigt viktig konjunkturspaning som kommer där, eftersom det kommer från de olika Fed-distrikten. Och det är lite mer anecdotal evidence. Ja, så jag undrar om man kan gå på tvärs då. Man kan sälja USA fast tvärtom en gång till. Köpa USA, fortsätt. Ja. Jag nämnde TSMC, jag vill nämna Atlas Copco också, lite apropå halvledarglädje. Atlas Copco handlas ju lite som ett halvledarbolag, upp 10% i år. Gick upp på att en branschkollega var stark när vi spelade in det här programmet, men är liksom faktiskt en vinnare efter ett svagt fjolår. Patrik Höjsatt på EFN-redaktionen tror i kaffeautomatsnacket att den aktien ska handlas ner mycket på rapport, men sen fortsätta uppåt, för Atlas brukar få svalt rapportmottagande. Varför är Atlas i praktiken ett halvledarbolag? Ja, det är det ju inte bara, men det verkar ju prissättas som det på börsen. Så jag vet inte varför det är så. Nej. Men jag tänker de gör sina kompressorer. Ja. Och de behövs. Och de behövs när man bygger saker. Ja, men så enkelt är det. Så enkelt är det. Ja. Apropå konsumenten, som vi har tjatat om väldigt många gånger. Du sa att Nobia gör ju en ny emission. Han var ner 25% eller vad det var. Ja, men frågan är vid vilken kurs de sätter emissionen. Alltså det har de inte aviserat. Vad jag vet. Än så länge har de inte gjort det. Och det var ju, Nobia var väl ner 25% eller någonting när de aviserade detta under onsdagen. Men vi får väl se. Man skrotar också hela verksamheten i Storbritannien och det känns ju tufft för Nobia. Ja, men, och där tycker jag man ska vara väldigt försiktig också med aktier nu, för att trenden vi har sett under senaste åren har ju varit att börskursen faller ned till emissionskursen. Ja. Så att liksom att försöka spela smart och fånga den här fallande kniven, det ska man nog akta sig för. Men däremot kanske man sannolikt ska man köpa på nyemissioner. Man ska köpa på sista nyemissionen, har jag lärt mig. Ja, exakt. Ja, men det kanske är den här. Jag vill jättegärna åka till deras nya fabrik i Jönköping. Ja, ett kök i sekunden, eller vad var det? Ja, typ. Eller var 30:e eller någonting. Intrum spekuleras det en emission ibland. Räddningsprojekt som har gått rätt bra på sistone. Det var upp på att man sålde en portfölj, var upp 8% eller vad det var. Ja. Kan komma en emission på lika mycket som börsvärdet liksom. Och det skulle vara en riktigt stor städning som jag tror man ska köpa på. Men eller så blir det ingen emission. Stora insiderköp där kan man ju notera. Yes. Apropå konsumenten, danska Tivoli kom inte med en omvänd vinstvarning, men med en uppjusterad prognos strax innan vi gick in i studion. En aktie som vi pratar om allt för sällan, men du har säkert varit på Tivoli. Ja, det har jag minsann. Har inte du det? Nej, men jag var ute och roade mig igår. Jag var ute och tog en öl med Magnus Dagel, vår gemensamma vän. Ja. Du kom förbi en snabbis, allt för kort tycker jag. Men vi pratade mycket om Magnus Dagels portfölj och det leder oss in till en gammal tittarfråga. Kommer du ihåg det? Så är det. Ja, det är nämligen så att vi har fått en förfrågan om att hjälpa Macke 21 som dessvärre förlorade sin pappa. Det beklagar vi. Ja, det gör vi verkligen. Han är väl å andra sidan några miljoner och har inget ekonomiskt kunnande. Nu vill han investera de Exakt, pengarna. Och hur ska han göra? Jag tror att det finns ganska många människor som hamnar i den situationen. Alltså att plötsligt så får man en klumpsumma som ska förvaltas på något sätt. Och jag har tänkt jättemycket på det här. Liksom hur går man tillväga? Alltså oavsett hur stort belopp det är. Vi slår ju ett slag för månadssparande och det är ju precis som vår kompis Magnus Dagel på DI som har sin Torbjörn-portfölj som är långsiktig med värdeaktier. Världens tråkigaste portfölj. Ja, men som har levererat fantastiskt bra. Och vi vill ju slå ett slag för börsen såklart. Det är klart att Macke som då är 21 år ska ju vara fullinvesterad på börsen. Men jag tycker det är otroligt viktigt att man är konservativ och tänker på det som ett månadssparande, inte in med alla pengarna samma dag. För börsen går som bekant både upp och ned, även om den över tiden kanske mer går upp. Och nu är vi på all time high. Jag skulle nog vara så pass konservativ att jag tar 5% per månad. 5% i 20 månader alltså. sprider ut insättningarna på 2 år nästan. Ja. Tycker jag låter klokt.
om du inte köper de tråkiga aktierna först och tar en större post fast å andra sidan... Alltså finköpa lite Embracer och sådär. Ja, men det är ju inte tråkigt. Problemet nu är att de tråkiga aktierna, jag skulle sagt Tele2, men Tele2 har gått så här, teleoperatörerna har gått så otroligt bra. För övrigt en av aktierna är Magnus Dagels den här tråkiga portföljen. Nordea, Tele2, Handelsbanken, Sampo, Astra, Volvo, Investor, Assa, Atlas, Lundbergs. Alltså det är ändå väldigt säkra aktier, får man ju säga. Ja. Även om teleoperatörerna har värderats upp lite för mycket. Ja. Och att vi har många av de här bolagen är på all time high. Det ska vi inte glömma bort. Man kanske ska köpa Sinch och Embracer istället då, så man får lite sväng i portföljen. Men då ska man nog fasa ut med lite tid. Men jag tänker just det att man liksom försöker att ha en portfölj som kanske består av 90% tråkiga aktier. Och 10% kan man ha lite roligt för. Men av de så kallade tråkiga aktierna har liksom merparten i Investor, Latour, Industrivärden, Lundberg. Och portionera ut detta gradvis, alltså då kanske 5% per månad som ett månadssparande. Men köpa en liten portion Investor, lite Lundberg, lite Industrivärden, lite Latour och göra det varje månad med 5% av kapitalet. Låg risk har visat sig framgångsrikt och bättre än att placera ut sina marker på rött och hoppas på en snabb uppgång. Det tycks många, inte minst yngre sparare, tyvärr göra i allt för stor utsträckning, skriver Magnus. För man är på jakt efter snabba cash. Alltid. Och det är inte bra. Nej, det är inte bra. Och nu låter man ju som världens tråkgubbe. Det gör det faktiskt. Ja, jag vet. Men jag tror verkligen att man ska vara lite försiktig med sina egna pengar. Och över tiden så kommer den här portföljen att bli väldigt, väldigt bra. Och det visar ju Magnus, han har ju 10-årig track record på den här portföljen. Ja, och det har gått väldigt bra. Men jag skulle ändå vilja, så att ni kan skratta åt mig sen, föreslå en variant där du har hälften i den här tråkiga portföljen och hälften i Sinch. Inte bara i Sinch. Hälften i Sinch? Ja, men hälften, du måste ju inte välja antingen eller. Du kan väl ha en del i portföljen. Du kan väl ha 10% i krypto, 20% i ädelmetaller. 50% är riktigt tråkiga aktier och 20% är roliga aktier. Alltså med hög risk och hoppas att det är utdelning. Det vore kul att göra en sån portfölj och benchmarka den, men det som är bra med den här tråkiga portföljen är att du kan ju strunta i den sen. Ska du sluta lyssna på börser? Det är Gabriel Mellqvists rekommendation till alla lyssnare och tittare. Men jag tror någonstans att men det är klart att vi är alla på jakt efter den där fantastiska aktien. Vi vill hitta nästa Nvidia och allt sånt. Men kanske kan mervärdet vara att vi som fokuserar väldigt mycket på svenska börsbolag och internationella, men vi har liksom vår edge och vår USP är här. Och vi träffar massor med smarta människor. Vi intervjuar, framförallt du intervjuar massor med börs-vd. Ta rygg på någon av de här som man tror väldigt mycket på. Vi har ju pratat om vilka är de bästa börs-vd-erna. Och så kanske man ska fundera på, men då, det spelar roll. En börs-vd skrev till en annan. Jon Karlung som har varit med hos oss på Bahnhof skickade ett meddelande på X, ett vykort till Börje Ekholm efter beskedet att Ericsson säger upp, jag vet inte hur många, 1600 anställda i Sverige. Hallå Börje, ett annat sätt att stärka konkurrenskraft är att driva offensiv innovation och utveckling samt att inte abdikera från volym och konsument. Nu har ni på ett anorektiskt sätt i decennier fokuserat på att montera ner en svensk industriklenod. Wow. Tycker jag var lite taskigt sagt. Och inga visor, men han är ganska kontroversiell. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska tycka, men Ericsson har ju varit en kapitalförstörare av rang under lång tid. Synd. Verkligen. De har ju går väl till historien, svensk näringslivshistoria, med de här investeringarna som har misslyckats. Ja. Jag tycker Börje är väldigt trevlig i alla fall. Och vad önskar vi Börje? All lycka till. Ja. Och det verkar ju, vem är vi att sitta och döma ut massor med dåliga affärer, men det har ju varit så att så fort de har haft lite pengar i kassan så har de genast varit tvungna att göra av dem.
istället för att återköpa aktier eller dela ut dem till aktieägarna. Jag vill återkomma till vår korta rendezvous igår. Tennstopet heter den gamla journalistinstitutionen som numera är en ganska dyr krog i Stockholm. Henrik Mittelman syntes där kort under gårdagen och du hade slips på det. Det brukar du inte ha. Du brukar ju alltid ha din Putin-tröja, den här randiga matros. Ja, exakt. Ja, men jag hade varit på finmöten. Kan du berätta mer om finmötet? Nej. Inte? Nej. Vem åt lunch med då? Nej, det kan jag inte heller säga. Var det en kunglig lunch? Ja, kanske. Ja, men det är ju ingen hemlighet att jag är styrelseledamot i ett bolag som ägs av en kunglig familj. Trevligt. Ja. Stort grattis till den kungafamilj som får glädjen att åtnjuta Henrik Mittelmans. Tack för det. Jag smsade med Fredrik Möller igår, alltså Inwidos vd som jag har gästat podden. Ja. Han hälsade och han undrade ifall vi hade använt oss av det ryska uttrycket hur är läget? Jo tack, bättre än imorgon. Det låter som deflation på något sätt. Ja. Men det är rätt fint. Jag tycker det borde passa dig ganska bra. Hur är läget? Ja, bättre än imorgon. Det blir bara värre och värre. Det borde vara bra för konsumenten för då vill man göra av med pengarna snabbt. Va? Ja, eller kanske. Du menar man lever liksom för dagen, det är carpe diem. Ja, men du vet inte om du kan kallas in i kriget imorgon eller bli kidnappad. Då vill man väl leva i nuet på något sätt. Vill du kommentera snöskottningen i Stockholm? Du som bor i Frankrike. Herregud alltså. Ja, men det är helt sjukt. Alltså när man jag försökte ta mig hit till studion idag och vandrade på Birger Jarlsgatan. Har vi slutat med snöskottning? Har vi slutat med salt och sand? Jag tror att det är svårt när det slaskar så här. Det är en ogynnsam temperatur runt först snö, sen 0. Men det är inte kul att bo i Stockholm idag. Nej, det är det inte. Sluta inte med snöskottning. Nej. Lifco gick ner mystiskt. I förrgår frågade de mig från desken på redaktionen varför Lifco ner 4%. Jag hade ingen aning. Där fick jag tips från en hedgefond här i stan som skrev att brittiska The Analyst har skickat ut en short report. Alltså, det här är en analysfirma som jag faktiskt har intervjuat. De täcker aktier de tror ska dubblas eller halveras och Lifco verkar tillhöra den senare kategorin. Vi gillar ju Lifco men den handlas på P37. Lars Söderfjell tog upp den i börslunch häromdagen innan den här nyheten som liksom ett exempel på ett välskött men alldeles för dyrt bolag. Jag får inte läsa den här rapporten men som jag förstår det så tycker man att Lifco har gjort lite förvärv utanför sina vanliga områden. Man har en avmattande organisk tillväxt, hög värdering och liksom roll-up-fenomenet i Sverige har spelat ut. Det finns så himla många förvärvsbolag och det finns det ju faktiskt. Det får man säga. Och sen tror jag, lite kopplat till allt det där, vad gäller flöden. Vi har ju trott, de flesta, att nu kommer flödena in i småbolagen. Det sker inte. Alltså utflödena är så massiva och det är ingenting tyder på att det har vänt. Det betyder inte att det inte kommer vända imorgon. Men so far, ingenting. Och det talas om att det var ett utflöden under förra året på 6-7 miljarder. Men jag träffade en klok person igår som visade mig på ganska enkelt sätt hur man kan räkna som trodde på liksom 30-40 miljarder. Ja, för en av de riktigt stora fonderna har ju sett enorma utflöden får vi säga. Ja. Är det Kliens eller det är Kliens småbolagsfond va? Jag tror det. Och de har inte gjort det dåligt för jag tror att fonden är väl i praktiken flat. Så att det är utflöden. Ja, jag tror inte att det är förvaltarens fel. Jag tror att det är strukturella utflöden och där har vi pratat om i börsen ganska mycket. Småbolagsfonderna älskar förvärvsbolagen eller konglomeratbolagen och när de får utflöden måste de säljas. Det skapar tryck på sektorn. Lifco är ju Rök och Fredrik Karlssons gamla bolag. Rök har inte heller gått så bra på börsen. Det är ganska få som har det. Men det finns i alla fall hopp i USA. Jag har tagit fram en grafik till dig som jag tänkte vi ska titta på. Ja, men svenska småbolag går inget bra. Alla tror att de ska gå bra snart. Det sker inte. Vi ser inga inflöden i småbolagsfonder. Men Russell 2000 de senaste 5 åren, alltså amerikanska småbolag som ju vi pratade om vad ett småbolag var. Det här är ju väldigt stora småbolag. Men de har nyligen brytit upp över en liksom teknisk stödnivå och går faktiskt riktigt bra.
Russell har gått upp 14% sedan botten 20 november. Samtidigt har S&P 500 gått upp bara 6%. Så småbolag faktiskt bättre än stora. Och hittills i år lite bättre bredd på Wall Street i allmänhet. Inte bara MAG7 utan andra bolag. Nej, och det här är ju verkligen bredd. 2000 bolag. Ja. Ja, intressant. Och kanske sprider sig det fenomenet till Europa. Men att vi börjar med de här liksom mellanstora, kan det vara så? Att vi liksom går från de allra största till mittsegmentet. Ja, jag vill fortfarande se bevis på småbolagsfondinflödena. Alla tjatar om det och många bolag startar nya småbolagsfonder. Ja, upp till bevis. Upp till bevis. Men vi önskar dem alla vad då? Lycka till! Ja. Jag träffade Hasse Lager igår. En legend på den svenska finansmarknaden. Han har varit chef på UBS eller något sånt där i Sverige. Men framförallt startade han ju den här rekryteringsfirman som rekryterar massor med vd och sådär. Han är också en stor filantrop och har dessutom varit med i Olympiaden. Olympiaden? Ja, en olympiad. Han är sportis alltså? Han är sportis, exakt. Nu var det ett par år sedan han var med, men han hjälper Olympiastiftelsen med insamling av pengar. Så att han söker filantroper och vill skicka en hälsning till Börssurr och Börssurr-tittare och lyssnare. Filantroper med stora plånböcker vänder till Olympiastiftelsen. Ja, eller till Hasse Lager. Ni kan säkert hitta hans adress någonstans. Han utlovar då att man kan få gå på Idrottsgalan nästa år. Så att om du har lite pengar över och vill gå på Idrottsgalan. Jag skulle inte gå på Idrottsgalan än som jag fick. Jag tror det kan vara ganska kul. Men jag håller med, jag passar inte där. Nej, vi passar inte där. Men vi kan gå på bio om du vill. Jaha, okej, vad ska vi se då? The End är en postapokalyptisk musikal med Tilda Swinton och andra kända skådespelare som utspelar sig 25 år efter en global miljökatastrof i en påkostad underjordisk bunker. Oj. Låter väl roligt? Ja. En filantrop ligger bakom också, kan man väl säga, för Jens von Bahr som till vardags är ordförande i Evolution Gaming är producent i den här filmen. Han har liksom... Men är han sån här riktig producent eller är han liksom... Jag vet inte om han har köpt till sig, liksom, han har nog betalat mycket för det här. Jag tänker mig att man har tjänat mycket pengar på betting och spelar dobbel och sen vill man göra något roligt och då gör man film. Ja. Lite näringslivsfilantropi tror jag, det kanske är en bra investering ändå att göra en film. Ja, bättre än att äga Evolution-aktien i varje fall under det senaste året. Ja, det har inte varit så kul. Det har inte varit så kul och den har bara fortsatt ned. Trist, tycker jag är ju skeptisk till verksamheten, men jag har också sagt att aktien ser väldigt billig ut och det har inte varit någon bra spaning kan man väl säga. Du, jag läste att Synsam, de drar ju in sina pengar på abonnemang. Ja. Och det är och det är väldigt framgångsrikt. Ja, fast det finns ju en kritik mot att de är lite för sälja och att de lurar in folk i abonnemang som inte är så fördelaktiga. Och det har vi alla blivit föremål för, inte just av Synsam kanske, men att vi har abonnemang som bara löper på. Och det visar sig vara en bra affärsidé. Och i mer framgångsrika sammanhang så är det ju software as a service som Microsoft, SaaS-bolag som lyckas väldigt, väldigt bra. Men jag lärde mig att Synsam, de fakturerar ju då sina kunder, de här abonnemangskunderna. Och då har de antagligen en månadsfakturering. Men då skriver man på ett avtal om 2 år om jag har förstått det hela rätt. Okej. Och sen säljer Synsam fakturorna. Ja, till en annan? Ja, typ till Svea Ekonomi eller vad heter det, eller något sånt där. Det är en väldigt intressant affärsidé. Och... Men det gör väl alla, säljer sina fakturor. Inte Lego sålde sina fakturor till Sportkreditnämnden eller vad det är. Men är det inte märkligt att man säljer framtida betalningar? För att enligt den som jag pratade med som kan mycket mer om Synsam än vad jag själv kan, menade då att man säljer fakturorna 2 år framåt i tiden. Och sen så säger att, jag vet inte vad ett abonnemang kostar, men ett par tusen, va? Ja. Och vi säger att det kostar 3000 spänn. Och sen så per år. Och då blir det då 6000 för 2 år. Ja. Och så säljer du den här 6000 fakturan till någon och så får du typ 5000 idag. Ja, det förstår jag. Ja. Men det är ju verkligen liksom, en sak är om man säljer fakturor som ska betalas inom 30 dagar. Men att sälja en faktura som är om 2 år
Det är lite annorlunda ändå. Ja, för du flyttar från kassaflödet från 2 år tills idag. Tills idag, ja. Och möter sedan en dyster framtid. Ja, men det var kul. Ifall det är någon tittare eller lyssnare som kan mer om detta så hör gärna av er. börssurr@efn.se. Men det ska stavas burssurr. Burssurr på e-postspråk. Ja. Jag lovade att jag skulle prata om Göran Persson och det för att Swedbank sluppit undan bot från Department of Justice i USA. Det finns en myndighet till som kan bötfälla. Jag läste på Bloomberg-skärmen att den förväntas strunta i det också och att allt därmed blir frid och fröjd och Swedbank kan lägga det här bakom sig. Ja. De har sparat onödigt mycket pengar, man kan dela ut extra, aktien var upp 5% tror jag. Exakt, tidigare handeln. 4,3 just nu. En längre, och det här är väldigt mycket spekulation, jag drog det i börsfrukost på torsdagen, det är ju att Göran Persson därmed har gjort sitt städjobb färdigt och kan, precis som Warren Buffett gjorde nyligen vid 95 års ålder, nu är Göran Persson yngre, men han kan kliva ner och pensionera sig från ordförandejobbet i Swedbank. Tror du han gör det? Ja, det tror jag. Någon gång måste han väl göra det. Nej, jag vet inte. Jag tycker det är en rolig spekulation. 75... Jag var på bio med Göran Persson, han hade köpt någonstans så kanske var ordförande en bank är jobbigt. Jens Henriksson skulle kunna ta hans plats och någon ny skulle kunna bli vd. Det här kan ju inte ske snabbt och det kan ju inte ske båda samtidigt för man kan inte byta både ordförande och vd på en gång. Jag tycker det är spännande att tänka på och jag tycker Göran Persson har väl gjort ett väldigt bra jobb med Swedbank får man säga. Ja, verkligen. Det torde vara en av Europas bäst skötta banker just nu. Okej. Om jag säger det så måste det vara sant. Det måste vara. Men jag tror att vi har väldigt välskötta banker i Sverige. Och det ska vi nog vara väldigt tacksamma och glada för. För jag har tänkt på det väldigt mycket som så kallad makroekonom. Att jag tror att man ska strunta ganska mycket i det här med makro, alltså om det är lite upp eller lite ner. Men man ska undvika finanskriser. Och det tror jag att, vi har ju haft en sådan för 30 år sedan. Men 20 år sedan var det väl? Vadå? Finanskris? Ja, men finanskrisen var ju naturligtvis det utifrån ett globalt perspektiv. Och det är klart att det påverkar ju definitivt. Är du på 90-talet nu eller? Men jag är mer kanske inne på början av 90-talet. Men du har rätt, vi ska inte glömma finanskrisen 2008. Men alltså om vi pratar om finanskriser så är det ju konstigt att glömma finanskrisen 2028. Men jag tänker liksom ur ett svenskt perspektiv var det liksom... Det var ju otroligt besvärligt och det var otroligt besvärligt för ett par banker och det gjordes nyemissioner. Men det lamslog ju inte samhället på samma sätt som det gjorde i USA. Där det blev massarbetslöshet. Och en väldigt, väldigt långdragen och seg återhämtning. Jag bodde ju faktiskt i USA under de avvaktande åren. Jag flyttade dit 2011. Då är det fortfarande... Det var fortfarande i spåren, baksmällan märktes. Ja, men den baksmällan märktes. Det var en väldigt dämpad konjunkturåterhämtning som märktes först i Silicon Valley där man hade innovationen. Jag minns att jag skrev mycket artiklar om att USA liksom inte riktigt repade sig. Och det är lätt att glömma idag när USA är liksom så hett och det enda vi pratar om. Verkligen. Apropå banker så möjligen om man ska flika in något lite bäsigt så har de amerikanska storbankernas rapporter som har kommit den här veckan hittills fått ganska svala. De är ner 2-3-4% ska jag säga på sina rapporter. Vi är ändå vana vid att storbankerna går som tåget och överraskar positivt. JP Morgan var först ut och hade lite mjukare investmentbanking-avgifter. Jag antar att global osäkerhet kanske då får vissa affärer att avvakta lite grann och hjulen och snurra lite långsammare. Så en viss effekt får det väl. Däremot så tror man att konsumenten kommer fortsätta spendera. Just det. Du, på hemmafronten noterar jag att vår kompis Simon Blecker på Carnegie Fonder, han är ju väldigt bullish på Holmen. Det är ju alltid. Men jag tycker det är kul, apropå värdeaktier. Så han är ju både långsiktig och väldigt fokuserad på den typen av bolag. Ja, och sen, skogen har inte varit så kul som sektor. Nej, inte alls. Men han har säkert rätt i att den är ganska bortglömd. Jag sprang på honom igår också. Han är väldigt trevlig för övrigt. Sprang du på honom i snömodden igår och då skrek jag inte att du skulle köpa Holmen. Exakt så. Och sen kom jag hem och läste om en krönika som vår kollega Ossian Gran har i Finansmagasinet där han refererar till SCA och SCAs presschef som ju har lite utmaningar med tågproblematiken uppe i norra Sverige.
Apropå skog, det är så kopplingen är alltså nu. Ja. Så Holmen. Skog, snö, Holmen, skottning. Simon. Ja, jag är med faktiskt. Ja. Men då säger den här presschefen till kollegan Ossian. Men för att citera vår logistikdirektör Magnus Svensson. Vår fördel är att järnvägen är så generellt dålig att vi under årens lopp fått enorm träning i logistisk omprioritering. Ja, men det tror jag. Ja. Jag tror motstånd är framgångens moder på något sätt. Man lär sig nya saker och blir duktig. Duktig blir man tydligen inte av AI. Nej, en undersökning från Duke bland finanschefer visar att de flesta tillfrågade finanschefer ser ingen eller väldigt liten påverkan på produktivitet. Jag tänkte att vi har ju inte synkat våra manus, men jag gissade att du har den på ditt manus också. Jag skrev upp den för du var upphetsad på sociala medier, LinkedIn eller X eller vad det var. Jag tycker det är jättespännande och jag varmt rekommenderar ett LinkedIn-konto som vår kompis Lars Arfors har. Ni kan följa honom på LinkedIn. Han lägger ut massor med sådana intressanta grejer. Och han försöker inte kränga någonting så att det är bara att gå in och följa honom. Men han uppmärksammade bland annat den här undersökningen. Det är ju väldigt beklagligt. Är det inte det? Jo, det är väldigt beklagligt. Om det stämmer så har vi ju öst in pengar och blåst upp en bubbla som inte resulterar i någonting produktivt. Men det måste ju ändra sig. Det borde väl ändra sig väl? Ja, man tycker det. Epidemic Sound heter ett svenskt entreprenöriellt, liksom en framgångssaga kan man väl säga, inte börsnoterad, vars vd medverkar på TIN Fonders årsstämma. Torsdag kväll, alltså dagen innan ni lyssnar på det här, så ska jag medverka där och intervjua vdn. Jag ställde honom samma fråga. Jag såg det här Dukes-grejen och så tänkte jag, men de gör musik och vignetter och jinglar. Ja, just det. Men han berättade att för dem var det otroligt produktivitetshöjande för att du kan helt enkelt lägga ut en film eller lägga in en film i deras program och så ser filmen innehållet och lägger på passande ljud. Om du ser ett vattenfall så lägger den på lite sånt ljud och så lägger den på musikslinga. Så den typen av filmproduktion och liksom handpåläggningsjobb, transkribering när du gör dina intervjuer. Ja, det är fantastiskt. Där gör ju ändå AI någon slags skillnad. Roligt. Men jag tror inte ett skit på den här undersökningen. Jag tror att det kommer bli bra. Men det är intressant det där med Epidemic Sound, för de har väl, är det inte också så att typ restauranger som inte vill spela musik de får inte använda Spotify så som du och vanliga dödlevare. De måste betala extra. Ja, och då köper man in en låt därifrån typ. Eller? Ja, det kan jag tänka mig att du kan få bakgrundsmusik därifrån också. Liksom hissmusik. Skulle vi ha pauser med lite hissmusik här? Det kanske vore bra. Så podden inte blir för kort. Våra lyssnare hade nog älskat det. Porsche-aktien föll faktiskt i måndags eftersom man oroade sig för att lyxtillverkarens resultat inte kommer bli så högt som man tror. Mindre volymer, valuta mot vind och tuffa marginaler för elbilar som inte gått så bra för Porsche skulle kunna ta ner den här tyska juvelen. Det är en tysk juvel. En svensk juvel, jag tänkte vi ska prata om Ilija Batljan. Det brukar jag göra på slutet av podden när jag tror att ingen lyssnar. Nej. Men när vi spelar in det här så har kvällen innan har Ilija Batljan Invest AB meddelat att man lyckats med den villkorsförändring av utstående obligationer som vi har skrivit om, bland annat här på EFN. Det här har varit ganska kontroversiellt. Ja, och det är en snårskog. Ja, det får man ju säga. Förstår du hela alltid? Ja, men jag förstår. Med risk för att ha missförstått då, så tolkar jag det så här. Ilija Batljan har ställt ut en obligation, tagit in 1 miljard eller vad det var 2021 efter pandemin. Till sitt eget investmentbolag då, som äger aktier i SBB och lite annat. Bland annat ett bolag som heter Episurf. Sen så går det dåligt, man kan inte betala eftersom utdelningar från SBB uteblir och resten är historia. Obligationen faller i värde och då köper Ilija Batljan tillbaka obligationer till lägre pris på marknaden. Till slut har han så många, 2/3 säger vi av rösterna, så att han kan rösta igenom villkorsförändringar i obligationen. Det här får man inte göra, för att om du själv föreslår ändrade villkor så får du själv inte använda dina obligationer för att rösta. Du får liksom inte föreslå en förändring och sen själv rösta för den. Nej. För att då blir ju minoriteten lidande. Ja. Det som har skett här är ett minoritetsskydd helt enkelt. Ett minoritetsskydd. Och det låter väl rimligt att den som ställer ut en obligation
om jag lånar ut pengar till dig på de här villkoren som jag har angivit, då låter det ju konstigt om jag plötsligt kan ändra villkoren och säga jag ska bara betala tillbaka hälften. Ja, exakt. Men det är ju ungefär vad Ilija Batljan verkar ha gjort nu, eftersom man har flyttat obligationer till ett annat bolag. Så att då är det inte han själv som röstar. Nej. Fast han äger ju det där andra bolaget där obligationerna ligger. Så det ser ut som en artificiell rundflytt. Men kommer du ihåg för ett antal år sedan så var det ju en annan sån manöver med Odd Molly. Och de gjordes också om, för Episurf gjordes ju om från hälsovård till fastigheter och obligationer. Och det behöver ju inte vara dåligt. Det är ju jättesvårt att göra saker, kanske är det bättre att förvalta fastigheter då. Ja. Jag menar, vilket bolag är detsamma? Jag menar, Alfa Laval är inte detsamma som det bolag som separerade grädde från mjölk. Liksom. Nej, inte Atlas Diesel heller. Nej. Som det hette en gång i tiden. Nej, men det jag är kluven för att Ilija Batljan är också innovativ och problemlösande. Och han säger själv att det bara är en obligationsägare som motsätter sig det här. Att det i princip alla är med på det. Och man kan ju argumentera att de som äger obligationen kanske inte köpte den från början, utan de kan ju ha köpt den på 20% och då är det fair att ge dem 50%. Det är inte svartvitt, men det är ju i grunden problematiskt när den som ger ut ett lån också kan ändra villkoren och ställa om dem. Det får man säga. Du gör så att... Det är ungefär som om EQT skulle sätta upp regler för hur de får sälja aktier och sen plötsligt komma på att de kan ändra de reglerna och sälja aktier. Det är ju lite märkligt på något sätt. Kan man tycka. Ja. Jag satt bredvid Ulrika Hallengren, vd för Wihlborgs. Ja, trevligt. På en middag häromdagen. Ja, väldigt trevligt. Hon är dessutom väldigt trevlig. Det är ett spännande bolag som har lokaler till företag och organisationer i södra Sverige? Ja, väldigt Malmö. koncentrerat. Alltså det är Malmö, Börshuset där som är väldigt fint. Kommer att öppna nu, det har varit stängt för renoveringar och sådär. Kommer att öppna i slutet av januari om jag förstått det hela rätt. Malmö, Lund, Helsingborg och Köpenhamn. Jag tänkte hon borde gästa oss i podden. Tycker jag verkligen. Ja. Kan vi åka dit också, till södra Sverige? Jag frågade det och hon var... Hon sa nej, ni får inte åka till Malmö. Jo, hon sa ja. Och hon sa att hon tittar numera ut över Thules nya kontor. Och när hon tittar ut på Thules nya kontor så tänker hon på Thulemannen. Och det är du? Nej, det är det inte. Men du tycker om att prata om Thulemannen. Jag tycker om att prata om den. Ja, nu har vi pratat i 45 minuter, tror jag. Det börjar bli mycket, säger mamma. Hon har skickat ett sms här. Ja, hon har redan skickat sms. Vad ska vi prata mer om? Nej, tack. Då tar vi helg. Tack för idag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.